Hej! Vad skönt... Va? Så? Tryck ihop den va? Tryck ihop. Så, ja. Gud vad... vad skönt att ni kom tillbaka. Det var någon typ av bekräftelse för att det var intressant. Men jag tänker att... Jag tänkte att jag skulle bli lite mer konkret nu. Jag har gjort en kort sagt berättat att urbaniseringen pågår. Det har med täthet att göra. Det är därför vi ser förtätning. Det är inte det som är problemet. Problemet är hur vi förtätar. Och det att jag skulle berätta lite grann om det, så tänkte jag berätta lite grann om ett analysverktyg man kan använda, men också några konkreta projekt. Men den här bilden som jag visade innan, den försöker att berätta det stora budskapet här. Och det är att det är stadsmiljön som alltid måste vara utgångspunkt ifrån hur vi jobbar med täthet och förtätning. Det är kvaliteten i stadsmiljön som avgör. Det är kvaliteten i det offentliga rummet som avgör stadens attraktivitet. Är det någon känd person som har sagt, som jag glömt bort vad han hette eller hon. Men... det betyder också att när vi jobbar med förtätning och stadsutveckling, och det här brukar vi betona till exempel när man sitter med möten på byggherrar, vi måste börja att prata om stadsmiljön innan vi börjar prata om byggnaderna. Vi måste bestämma oss hur vi vill ha stadsmiljön först. Sen kan vi prata byggnader och vilka byggnader som skapar den stadsmiljö och de platser vi vill ha. Först plats, sen projekt, är lite sånt mantra vi har börjat använda. För det finns, tycker jag, ganska stora problem hur vi planerar idag. Problem nummer ett. Vi tänker bara bostäder och hus. Vi bygger bostadshus, inte stad. Det finns jättemånga exempel på det här som är väldigt olyckligt, skulle jag säga. Ta till exempel en sån här typ av generisk, generell förortsgata. Den skulle vi kunna förtäta med bostadshus. Är ni beredda? Det kommer en sån här Photoshop-grej. På det här sättet. Ja, nu har vi lagt till hus. Här finns det mera hus, mera bostäder. Och så kanske det är någon politiker som är jätteglad. Vi har byggt mera bostäder i Nuttraby eller vad det kan heta. Något stadsdel. Men vi kan bygga precis lika många bostäder, till och med fler bostäder, om vi placerar dem på ett annat sätt. Och vi kan också genom byggandet av de här bostäderna få ett lyft av stadsmiljön. Vi kan få en tryggare stadsmiljö, mer intressant, mer levande. Och vi kan dessutom kanske till och med få mer park än tidigare om det är så att vi har mark här som var underutnyttjad till exempel till parkering. Problem nummer två. Vi tänker alldeles för mycket på bilar som om de vore människor. Och det finns ju väldigt starka krafter som vill oss också att tro att bilar är människor. Att bilar kan prata med varandra. Men det kan de inte. Människor som sitter i bilar är isolerade ifrån resten av mänskligheten. Och det är ett stort problem, jag har ju inlett med det. Det är ett stort problem för städer. Jag tror att vi kommer se en successiv nedmontering av i synnerhet stadsbilismen. Därför att den sätter hinder i vägen för den typ av stad som många vill ha. Tänk er själva om man tar ett köpcentrum. Här är en stullig galleria. Jag tror inte... Det finns någon köpcentrumutvecklare som på allvar skulle vilja bygga om den här miljön från det här till det här. Alltså, många pratar hur viktig liksom bilen är för handeln och så vidare. Men jag tror inte att man egentligen vill ha bilarna där, utan det är ju tillgängligheten man vill ha. Det är ju människorna man vill ha. Eller som Jeanette Sadiq Khan sa här om veckan. Cars don't shop, people do. Jag tycker, ibland får man en känsla av när man ser mycket av våra stadsbyggnadsprojekt. Att man är tillbaka på gamla tider.
Jag menar, den här gick ju att ringa med, va? Men den var inte så kul. Alltså det är någon slags så här, liksom i industrisamhället så här. Ja, här är en funktion. Så här. Utan jag tror att det, utvecklingen sker väldigt snabbt nu. Att vi söker liksom en helt annan livskvalitet. Och att jag upplever att de här smarta telefonerna som vi har nu är liksom en väldigt stark symbol för detta. Att vi vill ha så mycket, mycket mer av våra liv, i synnerhet om vi flyttar in till staden. Vi begär att få ha en stor mångfald av möjligheter omkring oss. Någon som känner igen platsen? Precis, det är Almedalen. På vägen hit så åkte jag förbi ett område som heter Väla, va? Ja, precis. Tror ni att Almedalen skulle uppstå i Väla? Men kanske i centrala Helsingborg. Alltså, Almedalen är ju så otroligt intressant exempel på hur en stadsmiljö, och det är faktiskt stadsmiljön som gör Almedalen möjligt. Almedalen kan inte uppstå var som helst. Det kan bara uppstå i miljöer med en otrolig mångfald av mötesplatser. Och lägen som är stora och små, inomhus, utomhus, torg, centralt, perifert. Du kan ha på tusen och åter tusentals olika typer av möten på en koncentrerad yta. Och det är stadsmiljön. Det är vi som håller på med stadsplanering som har gjort detta möjligt. Eller vi kan göra det inte möjligt då. Det finns en känd stadsforskare som heter William White som har startat en organisation i USA som heter Project for Public Spaces, som är en jättebra inspirerande organisation. De har en hemsida som heter pps.org där det finns mycket om hur man skapar levande platser. Han har sagt att i grund och botten så är det faktiskt människor som är det attraktiva. Om du gör en plats attraktiv för att göra saker så går ju ändå folk dit i grund och botten för att se andra människor. Han har också sagt att vi generellt i städer är ju dåliga på att skapa möjlighet för att slå sig ner. Städer är ju inte bara transportsystem, stadsmiljön är inte bara transportsystem. Ger man människor platser att sitta på så kommer de att göra det. Vi har ett generellt underskott på sittmöjlighet i våra städer. Bara genom att slänga ut en massa stolar så kan man få en mötesplats. Ja, öppnar vi upp tillgängligheten, kanske stänger av en gata, så kan vi se att det kan hända saker som aldrig skulle hända annars. Och man pratar om the multiplier effect. Alltså, skapar du många anledningar att vara på en plats så skapar du också många olika typer av människor där. Och då blir platsen intressant i sig därför att det finns många olika typer av människor här. Bryant Park New York som är fantastisk, har blivit en fantastisk mötesplats. Det finns en av de här slogans som man brukar, de här Project for Public Spaces kallar för The Power of Ten. Det är lite slentrianmässigt, men det är liksom så här, kolla av så att du har minst 10 saker som är intressanta på en plats. Då kanske du kan börja prata om att skapa en mötesplats. Här är ett diagram som vi ibland brukar använda för att checka av om en stadsmiljö är intressant. Om den har en sociability, social, om det finns saker att göra där, om den är komfortabel och intressant och om den har en god tillgänglighet. Det här använder vi bland annat för att utvärdera nya förslagen för nya slussen i Stockholm. Men jag tänkte lyfta blicken lite grann just det här var en liten introduktion för att liksom visa på just stadsmiljöns betydelse och det offentliga rummets betydelse. Men jag tänker att det finns ju faktiskt en hel del grundläggande verktyg man kan använda för att dimensionera offentlig miljö och stadsmiljö, rummet mellan husen. Och vi har precis, Spacecape har precis gjort en stor studie i Bergen, i Norges andra stad, där vi har tittat på liksom grundläggande mått på hur stadsmiljön är dimensionerad. Och jag skulle dra igenom de här bara för att ni ska se att det går att arbeta även kvantitativt, alltså det går att arbeta med stadsmiljö, även de här så att säga, mjuka frågorna om sociala mötesplatser och gemenskap och rekreation och sådana saker, även på ett ganska kvantitativt sätt. Till exempel så har UN Habitat föreslagit, alltså FN har föreslagit att en stad måste minst innehålla 15% friyta, alltså offentligt rum i form av torg och parker.
Det är ett slags minimikrav för att det ska finnas tillräckligt mycket space för rekreation, lek och möten. New Yorks planeringskontor, och även då nu har man diskuterat i många andra tätorter, tycker jag, menar att man bör också ha koll på hur mycket yta man har till offentlig plats i relation till hur tätt det är. De har föreslagit mellan 20% och 10%, eller 10 kvadratmeter offentlig plats per bostad. Ni har säkert sett riktlinjer från Boverket, de är ganska gamla nu, de finns på 90, från 90-talet, där man har där man rekommenderar att man ska ha max 300 meter till ett grönområde. Det kommer från forskning från SLU på Alnarp. Vi kör en konstpaus. I Norge har man en central från Miljödirektoratet, men även nu senast från SCB pratat om en 200 meter istället. Och i Stockholms nya parkprogram så har man också pratat om 200 meter till grönområde som är rimligt krav. Och det ser man när vi gör våra analyser. Vi gjorde analyser på Stockholm, Göteborg, Oslo, Malmö och så vidare. Så ser man att det är inte alls orimligt som ni såg på kartan innan. Man bör ha tillgång till en större parkyta för bollspel och lek. Det är rimligt, men kanske inte då närmast utan kanske inom 500 meter. Man bör ha en lekplats på offentlig mark inom 500 meter. Det är högst rimligt. Även en torgplatser kanske vi bör ha lite riktlinjer för, så att vi ser till att det finns torg i våra stadsdelar. Och närheten till friluftsområden. Det är viktigt att man inte bygger ut staden så mycket, låter den breda ut så mycket att man får för långa avstånd till natur- och friluftsområden. Mellan 1 och 2 kilometer har forskningen sagt är ungefär vad som är rimligt gång- och cykelavstånd. Är det längre än 1 eller 2 kilometer så tenderar man att ta bilen istället. Sen har vi lyft fram att det finns ju de här begreppen, klassiskt begrepp som man kallar för spaces left over after planning, slope. Ytor som helt enkelt bara blev över när vi planerade. Och det kommer i en stad alltid finnas sådana ytor. Och vi såg väl det att om man karterar upp dem där i ett antal stadsdelar så kan man se att man kan faktiskt få ner det där till under 10-5% om man har gjort en bra plan. Men om man har gjort en dålig plan som slösar med marken så kanske man ligger uppåt en 20-30% av mark som bara inte har någon generell användning. UN Habitat och FN har ju gått ut med rekommendation här också ganska nyligen i en rapport som heter Streets for Prosperity, där man säger att en stad bör ha minst 20-30% av gatumark. Om man inte har tillräckligt mycket gatumark så kan man inte lösa trafiksituationen. Sen bör man ju ha koll på så att det inte blir, som sagt, varken för mycket eller för lite. Man talar också om att det bör finnas en viss korsningstäthet i en bebyggelse. Har man för lite korsningar så är det sannolikt att man har ett gatunät som inte hänger ihop. Och det var det som vi pratade om tidigare. Ett gatunät som hänger ihop, som är mer av ett nät snarare än ett träd eller återvändsgränder, gör ju mer nytta skapa större tillgänglighet helt enkelt. Man bör ha lite koll på hur stor andel av ens gator som är dedikerade bara för bil till exempel. Här har vi föreslagit 25%. Jag har sett våra senaste siffror att man kan till och med kanske gå ner på 10% för en stadsdel för vägyta. Och att man, ja, som sagt, snarare borde se till att majoriteten av en gatumark till för gata, så stadsgata eller gågata eller cykelgata. Sen när man tittar på tomtmark, på fastighetsmark eller kvartersmark om man ska prata planeringsspråk, så har vi sett att det är högst rimligt att kräva ungefär 40% av marken obebyggd för rekreation. Vi tycker i koppling till också grönytefaktor, som ni kanske har hört talas om, att man kan kräva ungefär 25% av den ytan borde vara grön. Och vi ser också att man bör sätta en relation till hur många som bor i kvarteret. Att ungefär 20 kvadratmeter per bostad är rimligt.
Sen så är det självklart att man ska säkerställa att det finns lekplatser på gårdar. Och det står ju till och med i plan- och bygglagen. Och då har vi här föreslagit en rekommendation på minst en lekyta med minst 100 kvadratmeter per var hundrade bostad. Ja, det är Vivo Spacescape då. Tillsammans med ett norskt konsultföretag som heter Asplan. Så det är vår utredning. Så vi har gjort de här genomgången av den här forskningen och de riktlinjer som finns i både Norge och Sverige och jämfört och även då internationella riktlinjer. Och sen har vi kommit med en rekommendation. Så. Det här förslaget kommer från ett forskningsprojekt på KTH. Nämligen att det räcker inte bara att man har en viss yta på ett kvarter, utan ytan i sig, det måste finnas en större sammanhållen yta. Det behöver inte vara en sluten gård, men ytan bör vara liksom, sammanhållen, och den ska ju helst vara... Vi kan se att kommer man under ungefär 1500 kvadratmeter på en gårdstorlek, då finns det plötsligt inte plats för många av grundläggande för lek- och rekreationsfunktioner. Sen har vi också resonerat kring det här med vad som är privat och offentligt. Det tenderar ju i planeringen att cirkulera begrepp om halvprivat, halvoffentligt och sådana saker. Och jag ska säga, efter att ha forskat på det här ett antal år och även med koppling till ett pågående forskningsprojekt, kan jag säga att de där begreppen halvprivat och halvoffentligt, de är ganska svåra att definiera. Det är ingen som egentligen riktigt vet vad halvprivat betyder eller vad halvoffentligt betyder, om det är någon skillnad mellan dem eller så. Jag skulle vilja att man gjorde en distinktion och sa att vad är i enskilt för den enskilda bostaden, till exempel en balkong eller en uteplats. Vad är gemensamt för de som bor här? Vad är vårt, vi som bor här? Och vad är allas? Vad är helt offentligt? Så är det ju viktigt att utforma gränserna mellan enskilt, gemensamt och offentligt på ett bra sätt. Men jag tror att vi är mer nytta av att vara tydliga med de här definitionerna, snarare än att vi säger att ja, det ska vara lite flytande gränser, och risken är snarare att de där flytande gränszonerna, de inte används inte av någon. Som sagt, markparkering, en rekommendation på att man helst inte bör ha markparkering när man kommer upp i vissa tätheter, därför att det tar alldeles för mycket mark. Kan gå på den. Och sen just det här med täthet då. UN Habitat har faktiskt en rekommendation på täthet. Man rekommenderar minst 150 personer per hektar. Det är ganska tuff. Det är ganska tuff gräns. Alltså vi pratar om de absolut tätaste förortsstadsdelarna om man tittar på i Stockholmsområdet. Det är inte bara innerstad, men jag tror att det är stora delar av Helsingborgs stadskärna skulle nog inrymmas i det här. Vi ville översätta det här personer per hektarmåttet till ett rumsligt mått. Och då sa vi att det här motsvarar, vi har tittat på våra analyser och sett att det motsvarar ungefär 0,75 som en områdesexploatering. Eller ungefär 2 på fastighet. Så det är... Sen fyra, fem våningsbebyggelse ungefär. Då kommer man upp till UN Habitats rekommendationer för en hållbar stad. De använder till och med begreppet sustainable density. Ja, sen har ju också, återigen, UN Habitat föreslagit att med stark rekommendation. Jag tycker det känns så skönt att referera till FN. Liksom. Det är så här, ja, de håller på med mänskliga rättigheter, barnkonventionen och hållbar stadsutveckling. Och då har de sagt att funktionsblandning är bra. Och det tror jag vi många är eniga om här. Men de har till och med satt en siffra då. Mellan 40-60% är rimligt på en stadsdel. Och sen den sista då. Det är en lång lista här, ber om ursäkt. Men det kommer finnas en rapport alldeles strax som vi släpper. Det blir lite tekniskt, men det är viktigt att betona att det går inte att få en bra och levande stadsmiljö om man inte har bra bottenvåningar. Och det är klart, vi kan ju inte ha lokaler, det vet ni, alltså det går inte att ha lokaler i alla bottenvåningar. Det krävs en analys för att se vad de verkligen gör bäst nytta eller vad de kan överleva. Men vi måste också jobba med andra typer av bottenvåningar när det gäller entré till exempel. Och då finns det ju den här stadsforskaren Jan Gehl som har betonat att
det är tätheten på entréer längs med gatan som är en grundkvalitet. Finns det tätt med entréer, bostadsentréer, kontorsentréer, butiksentréer, då upplever man också gatan mer levande och trygg. Ja, det var det lite mer torra passet. Nu ska vi prata action. Nu ska vi prata hur gör man då? Hur gör man från början? Och då skulle också, med tanke på den här ganska teknokratiska dragningen här med olika siffror och mått och stadsbyggnad och så vidare, så kan man få känsla av att kanske att ja, en bra täthet, en bra förtätning går bara att göra på något sätt när man har planerat allt färdigt. Det blir stora projekt och stora tag och hela områden. Men jag skulle vilja lyfta fram att ska man lyckas med en förtätning så måste man börja i det lilla. Och det här har vi börjat göra nu på Spacescape, att ta fram utvecklingsplaner som alltid utgår från att man kan börja i den lilla, lilla skalan. Med en picknickstol, med en blomkruka, eller som när man byggde om Times Square, med lite målarfärg. För att sen bygga en plats, kanske bygga om en plats, plantera träd eller liknande, och sen i slutändan liksom bygga de här bostäderna. Och det är den här processen som man brukar kalla för placemaking. Vi skapar platser, vi bygger platser istället för att vi bygger bostäder. Eller hus, eller samtidigt som vi bygger bostäder. Och här kommer några tips. Och ni har säkert gjort några av de här själva här i Helsingborg. Det finns något som heter Parking Day som sker varje år. Men det kan man göra när som helst på året. Vi gjorde det förra veckan i Stockholm. Vi tog parkeringsplatser och gjorde små parker av dem istället. Det visar sig att i den svenska kontexten var det lite svårare rent tillståndsmässigt att göra detta. Men... Nej då, man gör det bara en dag så hinner man försvinna. Ja, alltså det visar sig vara lite lurigt det där och kostar ganska mycket pengar. Men det där jag hoppas vi ska förändras. I USA så kan man bara göra så att man betalar. Man betalar parkeringsavgiften och så sätter man sig och gör det här. I Sverige måste man sätta sin park på ett släp. Då går det bra. Ja, jag vet inte hur mycket gerillaodlingar som ni har råkat ut för här. Men det är ju på gång. Alltså folk som går ut och helt enkelt helt självsvåldigt går ut och planterar blommor i parkerna. Och det tror jag att man ska främja. Food trucks, det är ju alltså lastbilar med matförsäljning. Och det är ju ett väldigt, väldigt enkelt och snabbt sätt att etablera en mötesplats och en restauranggata till exempel. Ställ upp fyra stycken så har du en restauranggata. Det är någonting som exploderar som vi kan se. Här är ett annat sånt engelskt begrepp, Play Street. Det är faktiskt ett fenomen, det finns i New York. Man kan ansöka till New Yorks planeringskontor för att för en helg eller för en vecka eller så, för en kortare tidsperiod, stänga av en gata och göra till en lekgata. Så man stänger av den ordentligt för biltrafik, tar bort parkerade bilar och sen så liksom lägger man ut leksaker och låter barn leka där. Och så kan man känna efter. Känns det? Hur känns det? Barnen har det här rummet, eller ska vi förvara vissa personers privata ägodelar här? Ja, det var lite tillspetsat. Men sen finns det ett annat som pågår, det här med Open Street. Man återigen stänger av en gata och har aktiviteter. Som det här är som pågår i, jag tror att i princip varenda amerikansk stad har man nu på sommaren någon typ av Open Street-festivaler. Till och med i Los Angeles, bilarnas huvudstad, så har man stängt av stora motorvägar för en slags gång- och cykelfestivaler. Det här var Times Square för ungefär 10-15 år sedan. Det var en plats full med bilar. Och man gjorde som sagt med målarfärg och blompotter över en natt. Så stängde man av och fick en plats som fylldes upp av människor som man efteråt då kunde mäta, gjorde ökade omsättning i butikerna, ökade fastighetsvärdena, minskade trafikolyckorna, ökade antal besökare. Det var en fullständig succé. Så det här liksom spridit sig som ett slags flaggskeppsprojekt över både New York och USA och hela världen. Här är Flen. Från Times Square till Flen.
Det här är Flen i rusningstrafik. Nej, vad fräckt. Jag gillar Flen. Vi har jobbat med Flen. Men Flen har mycket att jobba med, kan man säga, också. Vi fick ett uppdrag att göra en utvecklingsplan för centrala Flen. Då började vi med att kartera målpunkterna. Vi karterade upp gångflödena. Vi gjorde en sån här stråkanalys och såg liksom vilka är de centrala stråken. Och så tog vi fram en vision om stadskärnan, om att den skulle bli en bättre mötesplats och trygg och rekreativ och så. Och så försökte vi börja med den här idén om att börja i det lilla, satsa på stadslivet innan ni överhuvudtaget bygger om. Så satsa på stadslivet, jobba sedan med stadsrummet. Kanske byt beläggning och plantera träd. Och sen tänk på stadsbyggnad. Den här stegvisa processen. Från stadsliv till stadsbyggnad. Så den här gatan då skulle kunna, och det här är som en illustration då. Det första man kan göra med den här gatan, den har i princip ingen trafik, det var inget problem att stänga av. Det är att etablera, bara släppa fram stadslivet helt enkelt. Ha loppisar eller uteserveringar där. Nästa steg är kanske att plantera träd, få lite bättre markbeläggning, lyfta själva miljön. Det offentliga, kommunen, går före och visar att det här kan bli en mycket finare plats. Och sen kanske man kan bygga bostäder runt omkring och förtäta, så utveckla platsen. Så ta, det här var planskisserna då, hur man börjar med aktiviteter, det syns lite dåligt här. Bygger successivt upp och förtätar den här stadskärnan och stadsmiljön. Det här är en jätteviktig plats i Flen. Det här är en korsning som ligger vid Sveriges största glassfabrik. Här ligger Sveriges största glassfabrik. Det är ju en sån fantastisk möjlighet. Vilken placemaking-möjlighet. Vilken möjlighet att skapa en identitet. Att bygga en plats och ett torg, ett glasstorg eller något liknande. Vilket de ju inte hade gjort någonting av. Så vi tänkte så här, varför bara inte sätta en glasskiosk där? Bara för att börja med att tänka sig att det här kan vara någonting annat. Det här kan vara en plats som kopplar till historien och till identiteten. Det är jätteviktigt för Flens identitet, den här glassfabriken. Men, och göra det till en social sak. Därefter kanske kommunen går in, som sagt, lyfter stadsmiljön, glasskiosken expanderar, blir en glassrestaurang eller något liknande. Och sen då, när det här förhoppningsvis har liksom satt sig och lyfts, så kan man göra en storsatsning och bygga ett glasshotell eller något. Jag vet inte vad glasshotell är för någonting. Men göra ett tag där man kan besöka ett glassmuseum kanske, eller och så. En konferensanläggning, vad som helst. Det är bara för att illustrera den här möjligheten att liksom plocka någonting i miljön som har identitet och sen bygga en plats kring detta då. Är ni med? Ja. Vi har ju funderat på vad Helsingborg har för det. Men ni har varit bra här också, vet jag. H+ till exempel, och de här baden och så. Som ni har, alltså det finns exempel nu i alla städer på att man hitta de här kvaliteterna. Man bygger en bastu i Göteborgs hamn till exempel. Det händer saker. Jag tänkte bara visa ett annat sånt förtätningsexempel. Bara ett sånt förtätningsexperiment som vi gjorde. Det här är en sån förortsstadsdel. 24 000 invånare med en pendeltågstation. Här ute ligger en stor stadsplan för en ny stadsdel vid ett IKEA. Som heter IKEA Barkarby, och man tänkte sig bygga Barkarbystaden. Det vi ville undersöka var, vad var egentligen möjligheterna att förtäta i det befintliga? För det som kommunen gjorde det här var att oj, här har vi massa mark kring IKEA, lättbebyggt, inga grannar, ingenting. Vi rullar ut en stadsplan här. Men faktum är att när vi tittade på det och såg förtätningsmöjligheterna, så här står det ut idag. Och så här skulle kunna förtätningen vara möjlig. Och det här är alltså en förtätning som innebär en fördubblad täthet. Det är inga höga hus. Vi river inga befintliga byggnader. Och vi säkerställer också att tillgången till grönområden är samma för och efter. Det betyder att vi tar bort en del parkeringsytor och lägger parkeringsytor till exempel. Men den här
förtätningen i det befintliga visade sig vara lika stor som hela den här nya stadsdelen Barkarbystaden. Så det som vi kom tillbaka till politikerna i den här kommunen och sa att ni kan ta hela Barkarbystaden och stoppa in i det befintliga och därmed få ett stöd för det befintliga centrum, ett helt annat befolkningsunderlag, ett lyft för de som bor här och också ett utökat underlag för pendeltågstrafiken här som kan få en ännu större turtäthet. I praktiken innebar det också att om man flyttade den här exploateringen, alla de här bostäderna, in i det befintliga så skulle det här Jakobsberg bli lika stort som Karlstad, Sundsvall eller Östersund, alltså en mindre universitetsstad. Medan byggde man den här stadsdelen ute på fältet så skulle man bygga ett nytt Enköping. Alltså, ursäkta om det är någon som bor i Enköping. Men det är olika, det är olika städer som kan olika saker. Ja. Jag skulle visa, tänkte visa ett annat exempel som kopplar till eftermiddagens workshop. Nämligen lite samma upplägg. Vi gjorde en workshop i Täby, återigen en sån här en kommun som ligger strax utanför, ja, den ligger i Stockholmsregionen. Och då sa vi så här till workshopdeltagarna att vi börjar först att tänka på begränsningarna. Vi utgår från begränsningarna, vi tänker på vad kan man bygga, vad kan man komma fram och tänk på vad vi kan ställa ner hus. Och det kallar det för business as usual, någon slags, ja, vi letar oss fram och ser vad det går att ställa hus. Och sen så prövade vi ett annat tankesätt. Vi sa att okej, nu har ni prövat det där, nu prövar vi nästa tankesätt och tänka så här, vilken stadsmiljö vill vi ha? Vilken stadsmiljö vill vi bygga upp? Och vi får se om eftermiddagen resulterar i detta. Det ska bli mycket spännande att se. Men i fallet Täby så blev det så att vi ritade rent de här skisserna som gjordes. Vi stoppade in det i en analysmodell och såg hur mycket bostäder blev det i de olika scenarierna. Här blir det 5000 och där blir det 19000 bostäder. Men det vi också gjorde, vilket gav då en stor uppmärksamhet från politiken, det var att vi stoppade in också de här planskisserna i vår analysmodell för att titta på framtida bostadsvärden. Och då visade det sig att den här business as usual scenariot gav ökade markvärden på 2 miljarder medan den här stadsutvecklingsscenariot gav mervärden på 12 miljarder. Det var ju inte bara för de som bygger, utan de värdena lades ju också på de som redan har bostäder i området. Det vill säga att kunde se ökade värden på sina egna bostadsrätter om de hade det. Ja, så att man använder den här modellen för att prata med omgivande bostadsrättsföreningar till exempel. Och försöka förklara för dem att när en stadsutveckling kommer här, det kan vara lite jobbigt, det kan vara lite stökigt när det sker. När det här är utbyggt så kommer det ge ett lyft till hela den här stadsdelen som också kommer att gynna rent ekonomiskt. Och det här är ju såklart om man har en bostadsrätt, det gäller inte hyresrätter. Som tur har vi en hyresreglering som gör att det är möjligt också för folk att bo kvar. Nu tänkte jag prata om ett annat projekt som var ett slags miljonprogramsområde i Solna. Där vi började med att på nätet fråga vilken är din favoritplats? Det heter Hagalund. Så vi gick ut, vi gjorde också intervjuer och enkäter och intervjuer och fokusgrupper lokalt. Men vi gjorde också den här nätenkäten. Och då ser ni, då frågade vi vilken är din favoritplats? Det är de blå plupparna, alltså vad man tycker är bra. Men vi frågade också vilken plats skulle du vilja förbättra? Och det är de röda plupparna här. Och utifrån det här, utifrån våra intervjuer och fokusgrupper, så tog vi fram ett förslag till förändring och förtätning av den här stadsdelen. Och då var det vi ville vara, det var att fokus skulle vara att åtgärda de brister som man såg. Ni ser centrum här och centrumgatan var tydliga som man tyckte var inte fungerade, var otrygga och så vidare. Man ser också här den här situationen här med trappan och kopplingen upp.
Det här finns en station och här är en koppling upp till stadsdelen som man inte var nöjd med. Man har också vissa här i parkområdet. Mycket otrygghetsfrågor och så. Så det vi gjorde var att vi tog fram en idé om att från det här nuläget lyfta stadsmiljön med hjälp av att satsa på mellanrummen. Att säga att det vi bygger här är inte bostäder, för det har ni ju redan, ni som bor här. Utan vi vill bygga platser, vi vill bygga spännande och intressanta levande gator. Vi vill bygga torgplatser. Så här såg den här strukturplanen ut då. Där vi skrafferade byggnaderna väldigt tunt, för vi ville visa att det inte är byggnaderna som är viktiga här. Och de kan diskuteras i vilken mån de ska vara höga eller låga, hur de ska se ut. Utan det viktigaste är de stråk vi bygger, de platser vi bygger, kopplingar och parker. Och här ska jag visa lite illustrationer. Så här såg, och vi kallar det för platsprojekt. Så att istället för att säga byggprojekt så säger vi gör platsprojekt. Platsprojekt, och då kallar vi det här för Hagalundstrappan då. Och som ni ser idag så finns det ett behov av en trappa här. Alla ser? Alla är med? Ja. Folk som har ramlat och slagit sig allvarligt. Alltså det här är ett verkligen stort problem. Det är många som då som pendlar med tåget, är tvungna att gå här varje morgon. Och det vi sa att den här platsen skulle man på väldigt kort sikt, och det har man satt igång med nu, att bygga en enkel trätrappa här. Bara en enkel träkonstruktion, så att man visar att nu vi ser det här, vi har sett att ni vill ha den här förbättringen, och vi gör den här omedelbara insatsen i den lilla skalan, så bygger vi en trappa här. Men på sikt så ser vi att den här platsen ska bli någonting helt annat. Vi ska skapa en koppling här. Vi ska se till att ni får en rulltrappa eller med hiss och så vidare i förlängningen. Och samtidigt så kan vi bygga både bostäder och kontor och en service. Så liksom hela den här berättelsen om att fokus är stadsmiljön. Att se till att det blir en bra stadsmiljö. Samtidigt som man bygger. Så här ser centrum ut. Det är ett 70-tals centrum som är verkligen är på dekis. Och där man till exempel när vi studerade gångflödena här såg att man liksom gick här uppe på gångbroarna och i princip aldrig kom ner på den lägre nivån. Det var otroligt märkliga rörelsemönster där det känns som att arkitekterna inte hade riktigt tänkt genom det här systemet och hur man rör sig till exempel och handla och så. Och det vi såg här var det en möjlighet att lyfta den här platsen och säga att det är viktigt att skapa den här centrum från mötesplatsen, så att samtidigt som man då förtätar, bygger bostäder, skapar aktiva bottenvåningar och ett torg med mötesplatser för lek till exempel på. Man liksom lyfter fram att det är i stadsmiljön som man gör det stora lyftet. Här ser vi en vy från parken som är väldigt igenväxt och där det är inte så trevligt att gå på kvällarna. Och man skulle kunna tänka sig att man då samtidigt som man bygger längs med parken också lyfter parken så att det blir en aktivitetspark. Hela tiden att man gör den här liksom åtgärden i stadsmiljön hela tiden i koppling till som när man bygger. Kiruna. Det är säkert någonting som ni har hört talas om, men ni kanske inte har sett planerna och hur det verkligen är tänkt. I Kiruna så har vi den märkliga möjligheten att bygga en stad nästan helt från början. Det är inte riktigt sant, därför att gruvan som ligger här borta, den gör att man måste flytta själva stadskärnan som ligger här idag. Men mycket av den perifera bebyggelsen, mycket av småhusområdena här i periferin, de kommer att bli kvar på lång sikt. Så att det är själva kärnan, stadskärnan, den täta kärnan som man flyttar hit bort då. Så att det blir lite lustigt för de som bor här i utkanten kommer fortfarande liksom bo i en utkast fast på andra sidan. Men
grundtanken då, om vi ser så här, hur ska vi då ta till oss all den här stadsforskning som finns och kunskapen om vad som är hållbar stadsutveckling och allt det där. Hur vill vi bygga när vi nu får chansen att bygga en stad från början? Och tanken är då med den här strukturen, det är att den är tät och naturnära samtidigt. Inte allt för tät, för det här är det vi pratar ändå om en småstad, utan en småskalig men kompakt bebyggelse där du aldrig längre än två kvarter till ut i naturen. Så ni ser den här gröna kilar som går in i bebyggelsen. Här har ni det centrala torget. Jag ska visa en inzoomning av planen på själva centrum. En huvudgata av centralstationen som vi hoppas kommer till. Och sen så är det ett stadstorg med ett stadshus. Och här har vi då stadskärnan med sin lokala detaljhandel. Här ser ni en av de här gröna kilarna som kommer in då. Här ser ni en annan stadsparken som kommer in från andra hållet. Men jag tror att det fina kråksången här, och det tycker jag kopplar ihop med det som jag försökte berätta om här idag väldigt mycket, det är ju att få till en struktur där man inte uppmuntrar till bilåkande. Och det vi gör här, vilket som jag tror är unikt, det är att vi kopplar den centrala stadskärnehandeln till det som man skulle kunna kalla för externhandeln, alltså den bilburna volymhandeln med Coop och Ica och så vidare, som kanske har markparkeringar och är lådor och ni vet hur det ser ut. Men grejen vi gör här, det är att vi kopplar ihop dem i en gågata. Så att i princip så ska man alltså kunna komma med cykeln, ställa cykeln eller komma med bussen till stadskärnan och gå till volymhandeln och kanske då, om man köper en fåtölj, får den hemkörd. Eller så kan man ju komma med bil, ställa sig här och sen gå in. Alltså att det inte är ett externt centrum, utan att det är ett och samma handelsområde som samverkar och där man har ett fullt utbud inom gångavstånd. Bra va? Om det blir då. Det här är visionsbild för den framtida gågatan. Och så här kan det se ut på vintern. Vi är tvungna att göra alla bilder på sommar och vinter, eftersom det är så det ser ut där uppe. Här är en av de gröna kilarna på sommaren och på vintern. Ja. Nu är jag alldeles strax färdig. Jag tänkte bara skulle visa ett projekt som vi är väldigt stolta över på Spacegroup, som vi har jobbat med ganska länge, som heter Norrtälje Hamn. Det är en ny stadsdel i den lilla staden Norrtälje som ligger norr om Stockholm, som har tänkt sig en väldigt seriös satsning om att göra inte bara en hållbar stadsdel, utan en väldigt en upplevelserik stadsdel. Och vi var med dem i hela processen med workshops med både politiker och tjänstemän och lokala verksamheter i Norrtälje stadskärna för att formulera en vision som sen blev formulerad på det här sättet: en levande stadsdel för barn, båtar och bad. En vision på tre ben som vi tog fram den här illustrationsbilden för. Så liksom betona att de unika kvaliteterna med den här stadsdelen, det är ju såklart att det ligger vid vatten, som betyder att man kan ha båthamnar. Men att man också har bad i koppling, att det är möjligt att bada i närheten av sin bostad eller även för Norrtäljebor i stort. Och att man har en barnvänlighet generellt, att man också lockar barnfamiljerna. Här är en flygbild över stadsdelen. Här ser ni föreslagna stadsbadet med en mötesplats och konferens- och restauranganläggning längre ut. Kanske med ett hotell, ett stadstorget, en kaj. Vi har båthamnar här och vi har en stor park här borta och en lekpark inne i bebyggelsen. Så här ser stadsplanen ut. Här ser ni hamnen eller kajen, i parken, stadstorget och det här stadsbadet och mötesplatsen. En lekpark här uppe. Men det fina tycker jag med det här projektet, som vi är väldigt glada för just nu, är att vi har jobbat mycket med attraktiviteterna just i stadsmiljön, att programmera och få in mycket olika typer av upplevelser och aktiviteter just, och fokuserat mycket på det just i stadsmiljön. Och förra året
2014 så anordnades någonting som de kallar för hamnkalaset. Det här var alltså ett samarbete mellan kommunen och den lokala handelsföreningen. Där man sa så här, låt oss under en dag fira och manifestera de kvaliteter som vi vill skapa här i framtiden i den här stadsdelen. Så innan man ens har lagt en enda tegelsten så satte man igång den här, så gjorde man det här hamnkalasen, den här festivalen, där man byggde lekplatser för barn, stora barn, små barn. Man byggde hamnar, alltså båthamnar, gästhamnar, man hade båtutställningar, och man byggde badplatser i den gamla industrihamnen. Och man checkade vattenkvaliteten och det gick alldeles utmärkt att bada där. Det var ingen som någonsin hade badat i hamnen tidigare. Så bara den synen att det går folk i badbyxor i centrala Norrtälje var ju liksom en upplevelse, tror jag, för väldigt många. Som en signal om att det här är inte bara en plats för de som kommer att bo här i framtiden. De här bostäderna kommer ligga i ett sammanhang som kommer skapa en stadsdel som är till för alla Norrtäljebor. Om man dessutom lägger till att många undersökningar när det gäller försäljningar visar att det kan vara upp till 60-70% av de som köper en bostad oftast kommer från närområdet, så betyder det att en sån här aktivitet är en väldigt viktig försäljningsinsats för de här framtida bostäderna. Så det finns massa mervärde. Jag kan säga också att i princip så har ju opinionen mot det här projektet, det har varit lite gnäll lokalt, det är det alltid med förändring och så, men i princip så gav den här insatsen nästan en helvändning av opinionen, där man nu såg mervärdet med att bygga den här nya stadsdelen. Så det kommer att vara ett hamnkalas även i år, i sommar någon gång i augusti. Jag välkomnar er verkligen dit. Det är någonting jättekul att se, för det också för en planerare att se att det är redan verklighet. Det är alla de här planerna som man ritar upp blir redan verklighet. Barn, båtar och bad. Så med det så hoppas jag att jag har lyckats beskriva för er hur man kan jobba med förtätning på ett konstruktivt, kvalitativt sätt. Och jag önskar all lycka till. Tack så mycket. Frågor? Nej. Ja, men precis.